Det heliga evangeliet enligt Markus. Vid den tiden drev anden Jesus ut i öknen, och han var i öknen 40 dagar och sattes på prov av Satan. Han levde bland de vilda djuren, och änglarna betjänade honom. När Johannes hade blivit fängslad kom Jesus till Galileen och förkunnade Guds budskap och sade: Tiden är inne, Guds rike är nära. Omvänd er och tro på budskapet. Första söndagen i fastan ger oss kyrkan ett evangelium som innehåller 2 korta men mycket innehållsrika stycken. Texten börjar nämligen med ett litet ord som återkommer gång på gång hos Markus och kan ses som ett särdrag hos hans evangelium. Detta lilla ordet, som innehåller bara 5 bokstäver på grekiska, är dock betydelsefullt, och jag skulle vilja börja med att rikta vår uppmärksamhet mot det. Tyvärr finns det inte med i den svenska översättningen. Ordet eutus, euteos, är ett adverb som kan översättas med plötsligen, genast, omedelbart. Efter dopet driver den helige ande genast Jesus ut i öknen för att bli frestad av djävulen. Lägg märke till att även verbet driver ut är starkt. Bokstavligen står det att anden kastar ut Jesus i öknen. En mycket bestämd handling, kan man säga. Efter dopet tar alltså anden över, och han verkar inte blygsamt utan omedelbart och kraftfullt. Det lilla adverbet är ett viktigt ord för oss kristna som vill leva ett andligt liv. Ett liv som styrs av anden. Fastetiden kallas också den rätta tiden. Vi på klostret börjar varje dag under första veckan i fastan med detta omkväde till invitatoriet. Nu är den rätta stunden, detta är frälsningens dag. Kom, låt oss tillbedja honom. Orden kommer från andra Korintierbrevet. Och med rätta stunden menas den gynnsamma stunden, den nådiga stunden. Samma tanke finns i begreppet idag, som löper genom hela skriften från början till slutet. Idag är Herrens dag, frälsningens dag, omvändelses dag. Att omvända sig är visst angeläget, samtidigt tar det tid som vi vet. Det tog Israels folk 40 år i öknen innan de var beredda att träda in i det utlovade landet. Ja, det tar oss ett helt liv. Så står det i Petrusbrevet. Herren vill inte att någon ska gå förlorad, utan att alla ska få tid att omvända sig. Och därför är varje fastetid en gåva, en ny chans att börja om. Ja, varje dag en dyrbar gåva.
Varje vinter förundrar jag mig över buskarna som i den kalla vinden bär ett hav av knoppar som bara väntar på den rätta stunden. Livets och tidens hemlighet. Ibland måste vi vänta länge tills man plötsligen förstår eller känner att vi kan ta ett steg framåt. Och då gäller det också att ta det. Öknen, det vill säga tystnaden, är en privilegierad plats för mötet med Gud. Jag vill tala till ditt hjärta, viskar han genom profeten Hosea. Gud talar till hjärtat. Han drar till sig, han kallar. Och när Jesus kallar sina lärjungar, då står det att de följer honom genast. Öknen är också stället för prövning och fara. Törst, hunger, vilda djur, ensamhet. Jesus förs av anden i öknen för att prövas, frestas. Det är samma ord på grekiska. Som människa måste han välja sin väg. Tacka ja till Guds väg åt honom och genom honom. Prövningen är nödvändig. Så börjar Jakobsbrevet. Skatta er bara lyckliga, mina bröder, när ni utsätts för prövningar av olika slag. Ni vet ju att om er tro består provet, ger det en uthållighet. Prövningen visar vem vi verkligen är och att vi ingenting kan göra utan Guds nåd. Den renar oss och stärker oss inför den andliga kampen. Vår uppgift är ingen annan än att stanna upp och öppna oss för andens ljus och kraft. Att öppna oss för Guds tid, kairos. Att följa andens ingivelse i varje situation vi möter, ögonblick efter ögonblick. Det heliga Therese av Lisieux skriver på första sidan i sin självbiografi: fullkomligheten, det är att göra Guds vilja, att vara dem han vill att vi ska vara. Så enkelt uttryckt. Ja, detta är andens uppgift med oss, att göra oss lyhörda och lydiga Guds vilja. Och det är väl det enda som gäller egentligen. Jesus befinner sig bland de vilda djuren, men de vilda djuren kan ingenting mot honom. Ty han är vår frid, som det står i Efesierbrevet. Hans tillförsikt och förtröstan till Gud är totala. Inte heller Satan, lögnens fader, kan någonting mot honom. Ty han är sanningen. Inte ens döden kan någonting mot honom. Ty han är uppståndelsen och livet. Det är paradisets frid som råder i öknen, mitt i prövning och frestelse. Änglarna bekännade honom. Det är en bild för den slutgiltiga segern, en profetia, kunde man säga. Tiden är inne, är snart hans första förkunnelse. Med andra ord, det är nu Guds timing, det här ordet kairos då, som återkommer. Missa inte den. Omvänd er omedelbart och tro på evangeliet. Dessa ord hörde vi på anskursdagen när prästen tecknade ett kors med aska på våra pannor. I öknen väljer Jesus att vara Herrens tjänare. Han väljer att lyda sin faders vilja. Satan kommer tillbaka i flera omgångar, i Getsemane och vid korset. Gång på gång väljer Jesus att lyda sin faders vilja.
även om det kommer att kosta hans eget liv. Han ger det frivilligt. Detta val medför logiska följder från öknen till Galileen. Igen drivs Jesus av anden, och denna gång till den stora världen, alla folk, hedningarna. Därför är det angeläget att erbjuda Guds rike. För det är frågan om liv och död. Tiden är beräknad. Det kommer att finnas ett slut på den, ett slut på vår tillvaros längd, ett slut på historien. Gud vill att alla människor ska räddas och komma till insikt om sanningen, står det i första Timoteusbrevet. Detta var den helige Dominikus ständiga rop till Gud. Vad ska det bli med syndarna? Och han gick ut på vägarna liksom Jesus och förkunnade evangeliet med iver och i andens kraft. Han brann för människornas frälsning. Omvänd er och tro på evangeliet, på sanningens ord. I askons dags hörde vi även Jesus uppmana oss till att be, fasta och ge allmosor. Jag skulle vilja föreslå 3 saker att sikta mot under denna fastetid. För det första, att genom bön försöka urskilja Guds vilja i mitt liv. För det andra, att genom fastandet frigöra mig för Guds tjänst som han kallar mig till idag. Och för det tredje, att som allmosa ge av min tid och min kraft, mitt mod, för att förkunna budskapet till dem som han skickar mig till. Låt oss prova att börja varje dag av denna fastetid med att komma ihåg det lilla ordet på 5 bokstäver och ta till oss denna vers ur invitatoriets psalm 95. Och att ni idag ville höra Herrens röst, förhärda inte era